vinnaren för priset Guldhuset 2018 är Petter Bengtsson, Zinkabim. En av mina största förebilder och en av mina första är väl kanske som smålänning Ingvar Kamprad, där det finns ett otroligt entreprenöriellt driv och sättet han har byggt den verksamheten är helt otroligt. Det som kommer nu är helt otroligt att se det Elon Musk gör, där man verkligen driver innovation och driver det för ett hållbart samhälle. Ska du lyckas som ledare, vill jag komma någonstans, då måste du hitta din inre vision. Alltså du måste... Min främsta ledaregenskap är nu att jag har ett otroligt driv och engagemang. Och det kommer väl från min entreprenöriella sida där jag har mycket energi och är väldigt rastlös. Men rätt kanaliserat så får man mycket gjort också. Det bygger väldigt mycket på engagemang. Det bygger på att du har en vision och sen så vill du engagera medarbetarna mot den visionen så att man jobbar mot samma mål. Mina medarbetare kan nog tycka att jag är väldigt otålig och ganska jobbig ibland. Men samtidigt så tror jag de uppskattar det engagemanget och den drivkraften jag har att både bygga oss som företag och bygga medarbetarna. Jag började som 8-9-åring att fiska där mycket i sjön och kom på den briljanta affärsidén att jag kunde sälja dygädda till tyskar. Smart! Ja, 100 kronor kilo tror jag. Det var en väldigt bra profit på det. Men kom de tillbaka? Framtidens framgångsrika ledare inom samhällsbyggnad kommer att behöva vara otroligt anpassningsbara. I och med digitaliseringens intåg går allting fortare och fortare. Man måste vara otroligt duktig på att anpassa sig. Situationsanpassat ledarskap kommer bli ännu viktigare ner på personnivå. Det kommer också bli viktigare att fokusera på det man kallar för work-life balance. Att man hittar en bra balans mellan arbete, privatliv, att livet funkar. Vet du vad jag tycker vi gör innan vi avrundar det här och tar kaffe? Jag tycker du ska välja ett ord. Jämlikhet, samhörighet, trygghet, integration, maktfördelning, tolerans, delaktighet, tillit, mångkultur, utbildning. Oj, svårt. Nej, jag tror vi får... Vi tar den första här. Vi hugger en jämlikhetspuck. Jämlikhet. Ja, men den hänger väl ihop med mångfalden. Mm. Alltså det är så otroligt. De som inte har insett att vi tjänar på mångfald i allting vi gör, de borde tänka till lite. Mm. Det är så otroligt viktigt. Alltså både... Ja, men att man har en mångfald och en jämlikhet. Både när det kommer till alltså, genusfrågan, män, kvinnor, åldersfrågan, integrationen. Egentligen allting. Ju mer mångfald vi har, desto mer olika input, desto mer innovationer kommer vi få fram. Det kommer vara nyckeln till att lyckas i framtiden, både på en personlig nivå, företagsnivå och samhällsnivå.